Hur är det med, hur är ditt förhållande, Edvard, till Postnord? Det stora problemet är ju det här att jag tycker att det är så mycket lögner. Vi arbetar ju då hemifrån, vi har vårt kontor hemma i ett vanligt lägenhet och får paket flera varje dag. Ungefär varannan gång så levereras de inte hem, fast det är betalt och de skulle levereras hem. Och då får vi en liten avi där det står, vi har sökt er men ni var tyvärr inte hemma. Men det kan inte vara så då, Edvard, att du har inte hört, att du har satt på någon kaffemaskin eller varit på toaletten när de ringer på, eller? Då måste det vara att de knackar väldigt, väldigt försiktigt, liksom tippar som små tomtar. Eller att de inte hinner vänta mer än 10 sekunder och sen springer iväg. Fast jag har inte hört något öppnat. Nej, här. Nej. Så det, ja, om de går dit och inte knackar, tycker att om man inte har en ringklocka utan så klarar de inte av att nå själva knackgrejen. De kanske dvärgar, ja, allihopa och inte når upp, men då kunde de ju banka, men de kanske inte har några armar. Ja, vad vet jag, men uppenbart så... Ja, jag tror du är upprörd helt enkelt. Jag tror att de helt enkelt blåser mig varenda gång. Jag tror de tänker, det där är en vanlig lägenhet. Personen är nog på jobbet. De kommer ändå antagligen inte öppna, så vi prioriterar bort dem. Och så, ja, skriver vi en lapp där vi ljuger och låtsas att vi varit här. Vad säger du om den här salvan? Ja, men alltså, det har ju varit i media, det är inte bara du som haft problem med det, utan det är ju andra som haft utmaningar också. Och just det där enskilda fallet har inte alla detaljer. Men det som vi kan konstatera är, historiskt när det var dolt nummer som vi hade, så var det många som inte valde faktiskt att svara. Så det har vi ändrat. Det vi också har justerat efter feedback vi har fått, det är ju faktumet, har vi eller har vi inte varit där. Och på handdatorn som chauffören har, så kan man nu när man är framme trycka ner en liten GPS-tagg, vilket innebär att då är man, då kan vi åtminstone påvisa att jo, vi har varit på dörren. Sen är ju nästa fråga då, har man ringt, har man öppnat? Det finns säkert en pamflett av orsaker till varför. Det jag vill däremot lyfta fram är att det finns ingen vinst för oss att inte dela ut paketet. Det som händer är nämligen att chauffören måste åka tillbaka. Det innebär en extra körning till ett ombud, vilket driver pengar. Sen måste vi betala ombudet pengar för hanteringen, vilket innebär att det här paketet blir ju vår marginal extremt liten på. Edvard, det var trevligt att ha det här. Tack så mycket. Det var trevligt att vara här. Lycka till, Walter. Tack. Det kändes bra att komma upp och diskutera mina problem. Jag har ju klagat på det här på Postnord nu i flera år över sociala medier. Så det blir roligt egentligen att träffa någon öga mot öga och diskutera och prata, och att de tar sina problem på allvar.